After months of preparation and lots of planning, the day we had all been waiting for had finally arrived. After hiking the high coast trail back in 2015, we now felt that we were ready for something bigger and more demanding. We were ready for Sarek. Sarek was named a national park in 1909 and is one of 30 national parks in Sweden. It covers over 1,970 square kilometers and is probably the most untouched wilderness in Northern Europe today. Each year, people from all over the world travel here in search for adventures and to experience the grand nature that this park provides. After a 27 hours long train ride through Sweden, we arrived in Njunjes, our gateway to Sarek and our upcoming adventure. We had decided to enter the park by helicopter. We flew from Kvikkjokk to Staloloukta, and this is where our hike began. No. I went from the boats here. Actually, I started in Abisko. Okay. 2.5 weeks ago. Den jävla smygpackan. Ja, det passar jag på ibland. Passar jag på natten också. Här var det buskigt och här var det fritt. Fast gick inte han till det? Han gick till det Chapel. Ja. Var det inte här det var buskigt? Där var det buskigt, ja. 14.30 är den, ja. Den där tror jag är 8.38. Där de kör över en. Axel då eller? Ja. Ja, efter det. Efter Axel. Precis innan vi är framme där. Ja. Coolt, jag åker lite båt också faktiskt här uppe.
fan liksom. Det hade ju tjejen som jag har kollat när jag berättade om det med Delén innan. Ville hon ju utveckla sin äventyr. Därför har man med det barn. Nej, det är inte det. Så att säga, det har inte stått. Ja. Där måste vi annars komma in i vassen. Alltså. Ja, exakt där. Och kallt var det. 0-gradigt. Uppskattar jag det till. Ja, Ben domnade av lite. Funderade på ett dopp innan, men jag vet inte. Jag tror inte det blir det. Ja, de bajsarna de torkar. Nu blir jag mya med den här. Det kan hjälpas. Där är vi, mellan de två bergen. Vi ser ett där. Det har gått. Så vi har precis varit över den lilla där. Så vi har gått härifrån ner här, runt hela denna här och precis vadat över här.
Ja, precis. Så det är den precis. Det var inte den stugan där uppe då. Nej, det blir det. Nu ska vi följa leden ner där. Ja, det är på högersidan här fram. Ja, rätt ner bara. Sen var det då vi är 4 stycken. Ska vi ta en av varje gäng? Så gärna ner till den mörka stugan. Okej. Så vi går till gränsen? Ni går hit upp. Dit upp? Ja, och så gärna, det är riktigt torrt och fint. Riktigt torrt och fint. Och så går ni till den mörka stugan och så kan ni slå tältet här. Då är ni vatten. Jaha, är det bra plats till tältet? Jo, bra. Och så går ni bara upp lite och så tillbaka. Och så samma väg kvar? Ja. Kanske ses. Det gör vi. Jag vet inte, ses vi inte så. Då hörs vi. Ses vi där uppe. Det gör vi. Sköt om dig. Hej! Hej då.
After 7 demanding days in Sarek, our journey was coming to its end. The last night we managed to take shelter in a small cabin, and after 8 days on the trail, we treated ourselves with a nice and warm fire. When we arrived at our final destination, Saltoloukta, we were tired, dirty and worn out, but glad to finally put our backpacks down.